Innan vi kom till Namibia så fick vi höra om ett soppkök som ger mat till 700 barn här i Namibia. Och detta soppköket heter Home of Good Hope. Och vi tjejer som reste hit då, vi bestämde oss för att göra en insamling för detta soppköket. Totalt så har vi fått in 17 622 kronor, vilket är helt, det är helt sjukt mycket pengar. Så häng med och titta på när vi shoppar till de här barnen.